Hallå där! Haha, hejsan! Då är vi på en ny festival idag, nämligen Sweden Rock! Jag har precis anlänt ner till Norge som det heter. Och det är ju fint väder som vanligt. Jajamän, helt underbart är det. Så det blir en stabil tre dagars. Det blir Sweden Rock här ikväll. Imorgon drar jag till Summerburst och festa vidare helt enkelt. Så nu är det litet stopp på Sweden Rock här innan vidare avfärd mot Göteborg. Nej, kör ni hit ensam nu så ska jag möta upp lite kompisar nere. Om man nu har några kvar efter detta vloggandet. Jag har ju tagit min lilla Saab ner hit. Ni kanske vill kika in i mitt kryp in här. Ja, så här ser det ut helt enkelt. Vi har ju baren här på vänstersidan. Garderoben här. Och här har vi sovplatsen då, ja, i mitten här. Ja, visst är det mysigt. Ja. Ska vi ta med oss en ryggsäck med då? Ska vi se vad vi ska med oss i den. Ska med oss vanligt vatten i alla fall. Det måste vi ha i denna värmen. Loka, fler lime till groggveke. Tror ni den här 3 litern räcker ikväll? Ja, det tror jag. En halv liter är nog mer lagom. Sen en sån och grogga i. Sen ska vi med oss ett extra batteri till den här lilla rackan jag håller i nu med. Där var det. En powerbank ska vi ha med oss också. En tröja med ifall det blir kallt. Nej, men sådär. Packar vi klar. Då slår vi igen butiken. Så där ja, då är vi på språng. Det är ju en bit att gå upp till själva campingen. Fan vad det blåser, för det här var frillan. Jävla skit. Ja, ska vi se om vi kan hitta våra kompisar. Det är ju alltid lika spännande. Jag tror att de är där. Den flaggan där uppe. Vi provar att se. Nej, där var de inte. Nu har jag hittat dem. Satt du texten här? Ja, ja. Gjorde det. Ja. Ska du ligga där eller? Hallå Matti! Full och glad. Alltid full och glad. Har du Sweden-märket i ansiktet? Ja, lever på varje. Ja. Fan vad gott. Ja, Macke. Har du målat dig? Lite grann. Fan vad fint. Det är ju ändå värt att fira idag. Nationaldagen. Ja, precis. Jag menar det. Vad är din färg? Vad är din färg då? Nej, men du gillar inte Sverige kanske? Jag har bara plåst i pannan. Du gillar inte Sverige? Ja, det hörde jag lite om. Ja, jag har ont i axeln, men jag ska ha grogg. Matti, vad ska vi göra nu? Stämta banden! Hämta banden, ja! VIP-band! Varför ska vi ha VIP-band, Matti? Vi vann dem, för vi gjorde en så bra video och skickade in. Aha, det. I en tävling. Vadå för video? Hur man skakar sin pucko. La vi upp den på puckos sida på Instagram. Ja, det var ett jävla liv där vi kunde snacka. Ja, hur vi skakar vår pucko. Ja, så. Ja, visar vi hur vi brukar göra när vi skakar vår pucko innan vi serverar den. Så här så. Har ni filmen. Jajamän, här kommer den. Stäng av! Stäng av! Fan! Pucko. Ni förstår, vi vann va? Så nu ska vi ut och hämta ut våra band. Och sen ska vi rocka loss! Höjdpunkt på oss, höjdpunkt på. Lätt. Jag hade aldrig gått in om jag inte hade fått VIP-band. Eller influencerband menar jag. Nej, influencer, just det. Karlskrona. Karlskrona. Där är vi, där. Jag träffar dig i år.
Ja, det gjorde det. Kul att träffa. Jag är så här på gång. Det är bara att hålla ihop gänget. Nej. Det är bara att hålla ihop gänget. Nej, jag gick lite. Det gick för långt den här gången. Den var ju cool, eller? Så länge det är rött. Det är många med Liverpool idag. Fan vad gott. Vinna finalen nu. Rimmel dina ägden gröna. Knyter man så här då? Ja, jag vill leva, jag vill dö i jorden. Danny Mac. Då tar vi en bandana. Jag tar en här då. Ja, vilken ska vi ha? Den ska vi ha. Ja, den röra. Jag kan pissa den. Oh, vad pissnar det är. Sauran pissnar. Tack. Hur känns det då? Var VIP? Var VIP? Gå med den så bara för att visa att jag är VIP eller? Det tycker jag absolut. VIP. Det står VIP. På hela team står det VIP. Ja, hur sitter Matti? Den sitter jävligt bra faktiskt. Kvällen hänger på det. Får vi stå en brunch. Vi kör en brunch klockan 9 på kväll. Fy fan vad gott. Fan ska vi bli mätt på detta lilla? Nej, det är bara för nu. Det är bara för nu. Det går bra det här, det går bra det här. Sådär, ja. Ska vi äntligen få äta. Du har snart ätit upp din julbord. Julbord. 27 grader varmt i julbord. Du glömmer inte våra svenska traditioner. Det är ju nationaldag. Alltså jag kan sitta här hela dagen. Det är så jävla kul att bara kolla på allt folk som går förbi. Ja, det kan man inte kolla på. Du räknas inte som folk, Matti. Det blir en langos också. Jag var med langos. Jag fick en Gorbis perron. Den är god, men den håller inte måttet. Jag fattar inte detta. Jag tror man börjar denna ändå. Så här. Det är det. Sådär. Vet du vad det bästa är? Leksaker från BR. Ja men vad fan, det blir ju ett fett ju. Ja, jag är med. Det är nog ingen som bryr sig. Är du med sopgubbe? Jag med. Jag är med sopgubbe. Är du med sopgubbe? Han trodde ju inte på mig att jag var sopgubbe alltså. Han trodde inte på det. Nej Matti, ska vi gå in nu eller? Ja, det är dags nu. Nu är det dags. Ta en klunk här. Alltså det är helt sjukt vad folk som är det. Det är sjukt. Jag hade varit med. Sådär, ja, då är vi inne Matti. Gick igenom den här säkerhetskontrollen. Helvete vad hon rev mig alltså. Hon rev upp hela kroppen på mig. Såhär va. Och som Matti sa, hon ville bara klösa på det. Ska vi se, såhär ser det ut. Vad är det Matti? Är det Tinder-tjejerna nu igen? Nej. Du har aldrig varit inne här va? Jag har varit inne en gång. Jag plankade in då på Kiss. För många år sedan. Ja, de kommer ju imorgon igen tror jag. Ja. Inte riktigt min grej kanske, men ja. Jag inte öppna dina alla här. Okej, inne på VIP-området är vi nu. Ja, bra drag här inne. Nej, det här är inte riktigt min grej va? Men jag försöker roligt ändå. Nej, det är bara att det är en timme nu. Jag tror det får räcka alltså. Det är bättre att hänga på camping helt enkelt. Så nu ska vi gå och leta upp Ricka tror jag. Timmedigen, walking alone again. Det är Matta, jag är du då? Ja, äntligen lite redig musik. Dansband, fy fan vad bra det är. Kå till Rickan. Nu jävla kickar vi igång festen. Vänta, gillar hårdrockarna. Ni får skilja er själva. Därför folk blir vansinniga. Ja, men kör. Vad häftigt. Ja, det är bra. Nej, de älskar oss här. Vlogga
tycker du, eller? Jag kollar på dina videos. Ja, det gör jag. Fan, kan inte jag gömma mig för helvete? Nej, det gör jag inte. Fan, okej, jag är med. Ge mig. Jo då! Jo då! Är vi med? Vadå? Varför blir han arg? Ser du fingret där i? Konstigt. Du har aldrig sett mig fast när jag har gett dig leenden i hundratal. Alltså, det är jag som är DJ. Eller på Rickard, alla brudar. Nej. Jag tar en lupa här, okej jävel. Är vi med? Är vi, nu är vi med. Kolla, vi är alla med. Kolla. Oh, perfekt. Sköt om. Jag vill duscha och syva. Alltså, jag gillar ju bara med. En del är rätt skeptiska, men många är jävligt, alltså de flesta är jävligt positiva. Jättemånga kommer fram och dansar med oss och kramar om oss och allt möjligt. Så kommer några sådana här sukukar bara. För folk blir vansinniga när de spelar med. Hur i helvete tänker ni? Nu får du fantamma vad nog. Och sådana svin som Bert Karlsson och så vidare ska tjäna miljoner. Nu är det nog! Är ni helt jävla psycho i skallen eller? Great balls of fire!